Hej, jag heter Daniel Corradino. Jag är mountainbikeledare i Friluftsfrämjandet. Ett friluftsliv för alla innebär att man oavsett hur man ser ut, vad man har på sig eller var man kommer ifrån kan vara ute i naturen och göra det man tycker är roligt. Jag vill med mitt ledarskap göra skillnad på det sätt som jag älskar att vara ute i naturen, nämligen på en mountainbike. Och för mig så handlar det om att kombinera natur och adrenalin. De tillsammans skapar en helt fantastisk känsla. Det är det jag vill förmedla och det är därför jag är ledare.